Hej och välkomna till Fire Micke och Emmas provsmakning av Tokyo Treat Goodies. Och vi har en sån här. Söt Fugazi heter den. Det är en blandning med raffinerat och oraffinerat socker och brun farin eller farinsocker. Det beror på hur man ser på det. Så vi kan prova och se om den är ätbar överhuvudtaget den här. Ska vi se. Så jag kan dela på den lite snyggt. Det är nog där. Så ser han ut. Alltså vit inuti. Vill du ha den biten? Okej. Den luktar sött. Söt var den. Ja, jättesöt. Kommer ett tag. Lite annorlunda. Det här mitten, det bara försvinner. Men tyvärr är det god faktiskt. Jag gillar den. Vad säger du? Tyckte du om han eller? Jag tyckte om den så att jag ger 9 utav 10. Mm. Jag tyckte alltså om den. Nej, men då är det lite blandat på det. Du 0 och jag 9 av 10. Ska titta vad vi har mer för något roligt. En sån här. Ska se denna. Och det är en Lucky Corn saltsmak utav den. Ska se hur den kan vara på någonting. Då ska vi se. Och det är små såna här. Ska du smaka? Okej. Små. Mm. Lucky Corn, saltsmak, ja. Jag tycker inte det var så salt, ja, men smakar som ostbåga. Så att, ja. Mamma får ha 10 av 10, vad tycker du? Mamma får. Vad du har? 10 av 10 och mamma kommer hem. Ha det gott. Hej hej.